Framåt marsch. Helt om marsch. Gör halt. Snyggt, belöna det. Det är jättesnyggt. Framåt marsch. Språng marsch. Vanlig marsch. Helt om halt. Okej. Ja, helt om halt. Vänster om marsch. Vänster om halt. Kommendera. Tack, det räcker. Vem gav dig tillåtelse att gå tillbaka? Som inkallning. Före utan hund, framåt marsch. Tack, det räcker. Kalla in. Då har vi nästa moment som beställer en undergång. Framåt marsch. Kommendera. Tack, det räcker. Återgå. Moment. Före utan hund, framåt marsch. Kommendera.